Ett barndomsminne. Jag gömmer ett barndomsminne från krigstida lang och har. Vi reste till Kassekverna med matkorn, jag och en far. Och Rasmus han skulle male, när elva vaks hövlig upp. Nu var det våra milver med tillsig från tindar och topp. Nu drev han och völte på slåtje, skaddet är isgang och flöm. Och steinar var skippla i renna av elva sin stadige ström. Men efter att allt var i lage och stånja till luka var fest, då kände jag spaningen jag auke och Rasmus var högtidsamest. Ännu så minnes jag susen när flövvattnet strömde förbi och huset som knakade och riste när kvernkallen kom på gli. För in under golvplank och bjälkar man trödde sin skumkvite dans och kornet som strömde mot steinen vart mjöl utav krafta hans. Och Rasmus stilte på tegnar med insikt och handelag och stundvis satt han och forma på redskap av ymseslag. For borte på sessen vid dörren har mangt ett jossor bli till i sången från kvärna av fossen som utgick stor och vild. Skymningar la sig langs elva då Rasmus som sida tog kväll. Han måtte väl nytta tida så länge kvärn vattnet held. Mjölkvit tog han på heimväg, vadmåtsklädd, tungför och sein. Brauta och rabben gick han och kvarv bak småbjörk och stein. Det hände dig ännu täckt turen till staden där kvärna var. För här vid fossen och elva vid gatt grodde fotefar. Som stilt kan få täljes i såg från tider i nöjsämd och trott. Grannen vår Rasmus är borte och kvärna hans tagna för gott.